Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om ni följer mig på Instagram så vet ni att vi var på GKs Ullared häromdagen. Och idag blir det alltså en enorm haul. Och vi har faktiskt köpt majoriteten julklappar den här gången. Det var därför vi åkte. Jag har massor av syskonbarn för er som inte vet det. Jag har också en väldigt stor familj. Och i år så ska vi fira hela julen allihopa tillsammans. Vilket så ska bli så roligt. Jag kommer visa kanske, det här är kanske typ hälften. Vi köpte kanske, jag vet inte, en tredjedel kanske inte mer i den här videon. För att mina vuxna familjemedlemmar, mina syskon etc, de tittar på mina YouTube-videor. Och alltså, de kommer inte kunna hålla sig om jag säger till dem att de inte får titta. Så det här är min haul, jag tror att ni ser, ni gör nog inte det, det är massa mer här. Jag har lite påsar här, ja men du vet så. Och som sagt, det är majoriteten julklappar, men jag tänkte att du skulle säga det. Det är lite smink och skönhet och sånt också, men det är faktiskt väldigt blandade skurar eftersom jag har väldigt olika önskemål från mina syskonbarn och sånt. Så jag tänker att vi börjar med den här superstora påsen som jag kan lägga grejer på mitt bord framför mig. Och det här är, jag tror mest mina saker, alltså till mig eller så. Här har jag bara på toppen för det, några jättesöta små tajt till min, det är ett matchande set. Jag har ingen aning om vart det andra, jo, titta, den är här bara för det. Det här är till min systerdotter Ella, som är 1,5 år. Ja men kolla vad gulligt. Det är polka dots, ett litet kit. Så de är här köpt till min systerdotter Ella. Och här är också till hennes storebror vet jag. Som är 3, eller lite mer än 3. Olle, han ska få en liten skjorta. Vi köpte as mycket kläder till alla barnen. Alltså alla mina systrars barn. Och så, men det mesta är inte här. Alltså jag har köpt en del och har redan gett lite till ungarna och sånt. Och en del, ja, det är inte här helt enkelt. En del fick liksom följa med hem och så. Här är en av, det här är inte kläder till ungarna faktiskt. Det här är en scrollandocka som Ella ska få av mormor, alltså min mamma. Ella är då som sagt 1,5 är hon. Det här är en scrollandocka som hon ska få. Som Fredrik valde. Men nu ska vi se här. Min systerdotter Moa, fan alltså det här är läskigt. Hon är ändå 8. Och hon kan se saker i den här videon. Och jag vill också säga det att jag skämmer bort mina syskonbarn väldigt mycket. Jag är medveten om det. Ni ser ju vad som står här bakom mig liksom. Nej men alltså jag är medveten om det. Men det är liksom, det är det som jag tycker är allra roligast att spendera pengar på. Så en del av de här leksakerna och sånt också som jag kommer visa är för övrigt från fler familjemedlemmar än mig. Men i alla fall, det här är ett compact bluetooth keyboard till deras familje iPad, men det är mest Moa som använder den då. Hon är 8, hon ville ha ett tangentbord, så vi köpte ett bluetooth tangentbord. Jag har köpt lite saker här. Och jag har köpt bland annat, den här är då till mig själv. Jag skulle ha typ 4 saker till mig själv, jag tror att jag köpte 2. Jag glömde 2 helt och sen köpte jag lite annat. Det här är en superlång svart kofta. Sjukt basic, sjukt bra, kostade typ 129 spänn, var det så? Ja, 139 spänn för en så här bara vanlig svart kofta. Jag köpte den i XL, den var jättebra, jag har redan använt den på vägen hem. Jag också köpte den här, jag tyckte att den såg så jävla kul ut. Det är en sån här egentligen från början, ni vet, en tv-shop grej eller vad man ska säga, men det här är jätte. Ja, fan. Ja, det är i alla fall en maxi stekspade. Alltså det är en stekspade som är skitbred. Jag tänker att det är asgött, typ vi gör ju quesadillas och sånt, lite så här, typ burrito och liknande grejer så. Tänk att det är gött. Och så kanske till pannkaka, I don't know. About that. For myself. Köpte också en teddytröja, alltså det fanns en så jävla fin teddyjacka. Men jag valde en annan jacka och jag behövde inte en jacka, men den andra var så jävla fin. Och jag och min syster köpte matchande. Cause that's who we are. Det här är i alla fall en teddytröja som är, alltså, den är inte en hoodie utan det är vad är kvalifikationerna för hoodie? Hoodie för mig är med ziplock, men vad är då det här? Jag vet fan. Den här var i alla fall superfin, jag köpte den i XL också. Det står inte priset, jag ska, jag vet att ni alltid vill att jag ska klippa in alla priser i det här. Men alltså, då skulle jag behöva sitta och klippa i 1000 timmar typ. Så ni får helt enkelt fråga i kommentarsfältet om ni vill veta vad någonting kostade. Men den här var inte heller dyr, 159 kanske eller 200 spänn kanske. Skitmysig, väldigt varm. Så, I like that. Och jag kan visa då jackan som jag köpte. Det är en sån här, oj, här är ett par trosor som jag köpte.
Det är en skjort. Ja, men ni vet att jag älskar det här. Herregud, om jag bara får välja en typ av jacka, så är det de här skjortjackorna typ. Jag har några sedan tidigare, men den här är mycket mycket varmare än den jag har. Plus att den som jag har numera tre hål och är helt luddig. Kanske borde slänga den, men jag kan inte, älska den så mycket. Men den här i alla fall, och den är lång också till mina knän typ. Och det köpte min syster också, en likadan. Sen köpte jag lite blandade, alltså ni bryr er kanske inte, men jag köpte lite blandade trosor. Det gjorde jag. Jag köpte lite, jag tyckte att de här var lite checka, de kan vara värda att visa. Ser ni det som spetstrosor? Ni får inte glömma bort att jag är ganska tjock, så att de här ser skitstora ut. Och that's because I need it. Men det här är alltså, de är skithöga, ser ni det? Har ni någonsin sett ett par spetstrosor som är så här höga? Så jag köpte två stycken i olika färger för att se hur de är. Och sen så var det jätte, några av dem jag åkte och var där med, när vi åkte handlade om, Fredrik var ju med och så, min syster och hennes kompis och lite så. De sa att de här var väldigt bra, det är bamboo hipsters. Alltså de är jättemjuka och andas jättemycket. Och är tydligen super, super sköna på. Så jag köpte några sådana kit. Jag köpte dem i XL som är den största storleken. Och jag tror att de kommer bli bra. De är ganska stretchiga, så jag hade kanske kunnat ha en storlek mindre. Men jag hatar för tajta underkläder, det är det värsta jag vet. Så jag köpte lite det. Sen så köpte jag de här. Det här är cykelbyxor. Det är inte riktigt säsong kanske för cykelbyxor nu. Men de här är sånt här lite glansigare tyg. Ni vet. Vad ska, står det kanske här någonting? Nej. Jag vet inte om det stod materialet. Skitsamma. Men det är liksom lite som bikinityg nästan. Eller ni vet, baddräktstyg. Det köpte jag två par. För tydligen så är det superskönt. Här ligger också en bakskål. Eller en sån här, ni vet, bunke, och vi har typ inga bunkar, vi har bara såna här vita billiga typ från Ikea, och det här är de som är lock, och så ett litet lock, sjukt bra, alltså jag älskar att laga mat, vi älskar att baka, båda två föräldrar ska också laga mat, men vi har inte liksom haft så mycket sånt här, tidigare hade vi så lilla litet kök, och sen hatar jag att ha massa prylar som man inte använder, så, about one of them. Jag köpte också en pyjamas, i också ett sånt där jättemjukt typ bomulls, tyg. Det här känns också nästan lite som bambu liksom. Men det är i alla fall en pyjamas med både byxor och skjorta. Jag har inte testat den än, och den går inte att testa i butik som ni såg, för att den är liksom wrappad här under. Jag läser det, hade kanske gått, men jag gjorde inte det, så jag hoppas verkligen att den kommer passa. Annars har jag säkert, jag har några vänner och några familjemedlemmar som är några eller någon storlek mindre än mig. Så när jag spontant köper något sånt här, då finns det alltid någon som kan tänka sig att ta det om jag inte kan ha den. Men jag hoppas verkligen att den funkar, för den ser skitskön ut. Jag har inte köpt någonting till mig själv. Det har jag fan gjort. Jag var lite med sådana bambutrosor. Det har jag gjort, men det här är som sagt påsen med mina kläder typ. Sen köpte jag, ska jag se här om jag kan röja ut den här. Det här var också ett set. Först är det ett nattlinne. Ni vet, ett sånt här lite, ni vet, slipplinne, nattlinne. Och det är ingenting som jag använder jättemycket, men det som jag ville köpa var den här. För att ni vet att jag livear och sånt på min Instagram ganska ofta, eller i alla fall i perioder när jag tar av mig sminket och lalala, och det är inte alltid skitroligt, eller typ när jag spelar in en hudvårdsrutin eller lalala. Det är inte alltid skitroligt att typ ha bara en t-shirt som jag har när jag sover liksom, eller om jag sover naken eller vad jag nu gör. Så är det inte alltid så, för det första är det inte bra att livea naken, hörni. Men jag menar mer, inte alltid så gött att så liksom livea eller filma med vad heter det? Typ en bara en t-shirt. Så jag ville ha den här. Det här är alltså en lång morgonrock. För er som vet det och brukar titta på mina lives, jag vet att ni är många som gör det, så har jag en vit med blommor på, men den har hål. Alltså jag har använt den 5 dagar i veckan i typ såhär, jag vet fan, 4 år liksom. Den är dags att gå bort. Så jag köpte den här för typ, ja, 129 kanske, eller nej, den här kostade faktiskt 199. Men ändå, jag tyckte den var jättefin och ganska lång så här. Det är också jättebra att ha. Jag har alltid någonting sådär som jag kan slänga på mig fort. Typ om jag springer runt där halvnaken hemma och så ringer det på dun eller du vet så. Och har någonting smidigt. Sen då så köpte jag ett par strumpbyxor. Jag skulle ha köpt mer strumpbyxor längre så, men jag typ glömde det. Och jag vet inte varför jag glömde det efter sådär. Men det här är sådär lite mer stickade strumpbyxor, ni vet. Lite mensskydd köpte jag. Det här är mina favoriter. For preference. Nej, mina favoriter är från syd. Men mina såna här favoriter som är, typ, finns i butik, så är det dem.
Sen köpte jag faktiskt två väskor och en av dessa är i present till någon. Jag säger inget för att då kanske personen, även om den säger det, så kanske inte kommer på det. Men jag köpte två väskor, en är till mig och en är till i present. En lite mindre och den här blå, hur fin. De här var så billiga också. 199 för den svarta och 199 för den blå. Jag tyckte de var så himla fina. Jag älskar ju handväskor, men jag använder typ bara min ATP. Ni vet, ATP Atelier. Jag köpte den när vi nådde 50 000. Alltså i present till mig själv när vi nådde 50 000 prenumeranter här på YouTube. Och sen har jag använt den varje dag sedan dess. Så jag är inte så ombytlig när det kommer till sånt. Men den här blåa, alltså shit. Så jag ska se här om jag kan få ut scrapet. Ja, men alltså den är så gullig. Den är så gullig. Så gullig, blå. Sen så köpte jag vinglas faktiskt. Eller nej, vi ska ha dem som vattenglas. Det ser här. Så här ser de ut. Det här är ett sexpack för, jag tror att de kostade 149 kronor. Ni vet, det är de här klassiska, ni vet, som ser ut som ett vinglas. Fast den har ingen fot, om man säger. Sådana köpte jag, och jag köpte två paket. Om någon i min familj tittar på det här nu, sluta titta. Titta efter jul. Era jävlar. Vi har julklappslekar på julafton. Och i år har vi valt för 100 till 150 kronor alla tre paket. Förstår ni? Och jag ska ha en av de här paketen till julklappsleken. Och sen ska jag ta med fan vinnaren själv. Så att jag får 12 stycken. Men en sån här ska vi behålla själva i alla fall. Skitsöta. Och jag vill inte ha för dyra. Alltså vi har lite finare typ såna här dricksglas och så, men jag vill inte använda dem varje dag för de går att köra i maskinen. De där gick i maskinen. Sen köpte vi till oss själva. Egentligen så tänkte jag att det här skulle vara en jättefin present till alla mina vänner, men vi bara, fuck det. Vi köpte Catan och Catans, alltså det här är grundspelet och det här är expansionen. Och min vän Julia, om ni har hängt på min kanal sedan start, så har ni träffat Julia massor av gånger. Julia har varit en av mina bästa vänner senaste, gud, hur gammal är jag, 29 nu, sen jag var 14 eller 15 år gammal. Vi har verkligen växt upp ihop. Hon bor tyvärr lite långt härifrån just nu, hon bor i Västerås. Men hon och hennes kille var här i somras. Och då spelade vi det här och det var så jävla roligt. Jag och Fredrik hade aldrig spelat innan då. Och vi älskar ju sällskapsspel, men vi har de sällskapsspelen som vi har, har vi liksom spelat så jävla mycket att det inte är så kul längre. Plus att jag är ju då, i min familj så är jag då bannad från att spela Monopol. För att jag vinner bara. Så att vi behöver något nytt som de kan förlora på en stund innan jag vinner igen. Så Catan köpte vi och då den här. Och jag kan säga att det var skitroligt i sommar. Och den här går att spela om inte jag missminner mig. Redan från två personer, eller? Man behöver inte vara, vi ska se här. Nej, man behöver vara 3-4 personer i det. Så det här ska jag definitivt tvinga mina vänner och spela ASAP. Nu var det här lite problemet med varför när jag sitter i mitt vardagsrum är ju att sånt här får plats. Jag har bara lite kvar i den här stora påsen i alla fall. Jag köpte, det här är en adapter till iPad till ett headset med sladd. För att någonstans i de här lådorna så ligger ett headset till. Det ska finnas två såna här adaptrar och det finns två stycken headset till två av mina syskonbarn. För att de är ju då, den här generationen är ju iPad-barn. Och deras föräldrar orkar nu inte höra en dag till hur dessa spel låter. Så det har de önskat sig i julklapp. Och jag tror att det är mer för föräldrarna än för barnen. Lite sån här rengörings... window wipes. Alltså vi har ju en inglasad balkong. Alla mina speglar och allting när jag sitter och filmar och så. Skitbra att ha lite sån här enkelt när man bara är så här, oh shit, jag måste bara torka av fort för att jag filmar eller fotar något och så. Så det köpte jag några. Min syster sa att de var nice. Sen köpte jag lite sån här väldigt 0,4 mm tuschpennor, ni vet, vuxen tuschpennor. Till mig själv. Eller hem hit. Alltså vi pysslar lite grann och när de lite större syskonbarnen eller vi har vänner med lite större barn, de får använda dem. Men jag tänker inte att det är till Olle 3 år som knappt vet hur man stoppar på korken på någonting. Men och sen så vanliga, ni vet, blyerts, nej det heter ju inte det, vanliga färgpennor liksom. Träfärgpennor liksom. För att så, de som vi har haft, de har barnen dödat. Jag fattar inte hur de lyckas döda pennor liksom.
En liten snurrig snurr, för då vi har ju hund och han mårar som fan. Ni vet ju hur hårig jag brukar vara. Hårig. Jag menar hundhårig. Även om jag är hårig annars med. Dubbelpack med ljuständare. Jag behövde såna här långa tändare så att jag kommer åt doftljusen liksom. Så vattnet. Lite kniv och sax. Jag kan säga det att saxen från Fiskars är den bästa saxen som finns på universum typ. En sån har vi köpt ny hemma för att jag tänker inte säga att det var jag, men jag klippte sönder en kabel i somras. Så våran Jack har, gud, om hela min familj är typ elektriker. Om de skulle höra det så skulle, om Fredrik skulle höra det, hoppas inte han tittar på det här, då skulle jag ju få skäll. Men våran bra sax är då i alla fall helt förstörd och har varit sedan typ juni eller juli. Fråga mig inte vad jag skulle göra eller varför. Elen satt inte i, vill jag dock säga. Men däremot så köpte jag då till julklappsspelet, så köpte jag en sax och en liten fiskarskniv. En sån här, jag vet, peeling knife, en sån här liten som är bra till frukt och sånt. Jag tänker att det var en rolig julklappsleks present. Plus att alla behöver väl det. Lillebror som är med i spelet som sagt, han ska snart flytta hemifrån. Alla behöver väl en ny sax och en kniv, tänker jag. Jag tänkte att det var en check julklappsleks present. Nu är den första stora påsen. Jag slänger bort den utan att häva ner granen, hörni. Nu ska vi se här om ljuset hittar mig igen. Gud nåde mig om ljuset är kaos i den här videon för att det är så mycket saker. Klicka bara på fokusen så ni slipper bli tokiga. Ska jag ta lite stora saker här då? Jag köpte en värmefilt. Vi har haft en sån här tidigare. Och vet du vad, jag tror till och med att jag haulat den från Ullared tidigare. Men sladden till den här, alltså själva den som åker in i väggen, försvann i flytten. Och den kan fortfarande ligga någonstans i typ någon elektroniklåda. Men nu tycker jag, Fredrik, vi har verkligen aktivt letat. Så nu tvingade jag Fredrik att springa och leta efter en sån här värmefilt till mig. Och när jag säger till mig så menar jag givetvis till min jävla hund som tar allting som är varmt av mig. Apropå varmt, jag ska bara ta den. Jag har köpt tofflor. De här köpte vi för Ullared, eller Gekos har ju numera skor. Och det är liksom på övervåningen. Just nu är ju Jultorget där uppe också. Jultorget och skor. Och jag och min syster köpte matchande såna här för 169 spänn. Såna här fårullsskins, jag vet inte vad man säger. Skit sköna. Så, ja. Men i alla fall, man fryser väl på vintern. Är man ens svensk kommer man inte frysa på vintern. Eller är man ens, nej fuck, ni fattar, jag vet inte vad jag skulle säga med det. Whatever. En värmefilt i alla fall. Goals. Det kommer min hund snor som sagt på 1,2 minuter. Ska vi ta de här stora busarna i bakgrunden? Den här tänkte jag flytta på. Det här är det enorma Frozen Ultimate Arendelle Castle. Och min syster sa, du får under inga omständigheter köpa den. Ungarna blir så jävla bortskämda. Men jag tjatade mig till att jag skulle få köpa den. Det här är alltså det stora slottet med hiss, lampor, alla rummen, massa möbler, lalala, som min syster, son Olle ska få i julklapp. Och it's enormous. Och jag och Fredrik är så taggade på att han ska få den. Alltså han älskar Frozen så mycket, det är bara det. Och hans mamma hade köpt dockor, matchande dockor, alltså vad ska man säga, inte bara med dockor, men ni vet, dockorna liksom till som man ska leka med då. Så jag kommer vinna julafton, hörni. Jag bara skojar, det är ingen tävling. Men alltså, Olle kommer ju att dö. Och sen här bak, den här kan jag försöka ta fram. Den är inte riktigt lika stor. Det här är det stora Duplo Safari, nej, Duplo, den heter någonting speciellt, Wild Animals of the World. Så typ safari eller något sånt där stod det på själva så. Och den här är till min systerdotter Fria. Alltså hon älskar Duplo och hon älskar djur. Alltså hon älskar djur så mycket. Alltså ni kan inte förstå, jag har aldrig träffat ett barn som älskar djur så mycket som hon gör. So I'm very excited. Så hon fick det stora kitet då. Vi hade först valt ett mindre kit till henne. För att det här var inte heller billigt. Jag tror Frozen slottet kostade 1300. Stackars barn, eller det är ingen synd av barnen, men herregud, så bortskämda. Och den här tror jag kostade 1200 eller 1100 kanske. För att jag tyckte då, för först skulle vi absolut inte köpa några såna här dyra julklappar till barnen. De är bortskämda då, de får väldigt mycket saker. Vi är en väldigt stor familj, så det blir väldigt mycket julklappar. Även om alla bara köper en eller två. Och som sagt, jag fick ju övertyga min syster om att jag skulle få köpa det stora. Eller jag och Fredrik då givetvis. Men
Då ska ju givetvis Freja då, som är i den andra familjen, hon är den minsta i den familjen, ska ju givetvis få någonting lika stort. Vänta bara till ni får se Moas jävla grejer. Ni kommer ju dö. Moa ni har också träffat, för er som inte vet det. Det är mitt äldsta syskonbarn. Och det absolut roligaste i hela världen att skämma bort, tycker jag. Hon är så rolig och så tacksam. Alla mina syskonbarn är väldigt tacksamma, men skitsamma. Den här i alla fall då, jag sätter ner den här på marken, har Frejson fått. Och Ella då, som är det minsta barnet på den andra familjen. Jag pratade om att hon hade fått scrollan, eller ska få scrollan docka ifrån min mamma, hennes mormor. Så då köpte vi sängen, alltså en vagga. De här var jättebra pris på, tycker jag. Nu kan inte jag riktigt säga om vi har sparat så mycket pengarna, eller vad man ska säga, på just leksakerna. Lite. Jag vet till exempel att på slottet sparade vi några hundralappar, på Duplo också, för det tittade vi när det var så mycket, men de här sakerna vet jag inte. Men oavsett så är det skönt att vi kunde köpa alla julklappar på samma ställe. Och det här är i alla fall en liten vagga, jag tror att den kostade 199 bara. Den var inte alls dyr, vilket jag tyckte var käckt. Och så fick hon också en vagn. Och de här ska vi bygga ihop innan, tänkte vi, och slå ihop ihopbyggda, så att de kan börja leka direkt. Slottet går inte, och Duplosättet får jag absolut inte. Freja är, trots att hon inte är så gammal, otroligt bestämd, hon ska göra själv. Så henne får vi inte bygga ihop. Halva lyckan är att bygga ihop och sortera det. Och slottet går inte att frakta när det är ihopplockat så. Men vagnen och den här cribben ska vi i alla fall. Och jag köpte den billigaste vagnen, eftersom vi inte vet hur mycket hon kommer leka med dockan eller så. Så hon är ju mer egentligen typ med bilar och sånt, men hon har börjat leka lite med gosedjuren som en docka, förstår ni? Så när mormor bestämde sig för att köpa docka, då tänkte jag, let's buy this chisel. Så that's what we bought. Och ja, det kommer så mycket mer. Det var de stora sakerna till ungarna. Vi köpte bara en enda julsak på hela GK-påsen. Jag plockade upp den igår, för jag tänkte sätta upp den, men sen väntade jag till idag, kolla. Alltså jag har inte så jättemycket för tomtar ju. Jag älskar julpynt, men just tomtar är inte min favorit. Men hur gullig var inte den här då? Och sen här bak i den här lilla väskan, eller vad man säger, så kan man göra så att han rör på sig lite, typ. Och den här ska jag sätta i hörnet här borta över soffan. Alltså, ja, i det hörnet. Har ni sett mina vloggar så vet ni kanske vilket hörn jag pratar om, bredvid fönstret liksom. Och jag tyckte bara den var så gullig. Även där köpte min syster likadant. Alltså vi har så, det är så jävla sjukt, det är så tydligt när vi åker och handlar så här ihop och så. Vi har exakt samma stil när det kommer till så mycket saker. Vi bara, åh jacka, vi bara, åh låt oss båda köpa den. Åh julpynt, köp det, du vet så. Samma tofflor, ja men du vet så. Så den här lilla tomtelishisen ska Fredriken få sätta upp i taket då, som hänger. Åh, jag kan visa de här stora sakerna som ligger här. Vi köpte också en hylla till hallen. Om ni såg mina sista vloggar så vet ni att vi renoverade precis hallen, eller vi målade om och satte upp tavlor och sånt. Och den här lilla hyllan ska jag ha på en liten vägg. Jag visar när vi har satt upp den, säkert i nästa vlogg eller något sånt. Jag tänkte att jag skulle försöka vlogga någonting snart i veckan eller så. Jag ska till Stockholm i veckan dock, så vi får se vad jag hinner, men den lilla hyllan, och den var inte dyr. 150 kanske, eller någonting sånt. Väldigt billig. Nu ska vi se här nu då. Här är sminkpåsen. Ska vi, eller här är det smink och så, inte bara. Men det är som det. Här har jag också då köpt till en av mina syskonbarn. Kan ni gissa vilket? Jo, det är ju Moa. Moa är ju som sagt den äldsta av mina syskonbarn. Hon är lätt den mest bortskämda. Och jag har satt mig i den sitsen på helt egen hand. Alltså, hon får allt hon pekar på. Jag kan inte säga nej till henne. Hon är liksom lyckan i livet. Och henne har ni sett massor på kanalen om ni har hängt med ett tag. Nu har ju vi flyttat ifrån västkusten där de bor, så vi träffas ju inte riktigt lika mycket. Men, åh, så mycket kärlek för det barnet alltså. Men det här är som en liten necessär. Den kostade pengar. 100 spänn, 140 spänn kanske. Det är body wash, bubble bath, en liten tvål, en liten bodynist med vattenmelon och en liten sån här loafa som man tvättar huden med. Ska Moa få. Alltså Moa, jag hade en lista vi skulle köpa till Moa, och Fredrik hade en lista, och så gick vi åt olika håll. Och sen så började Fredrik gå ut till bilen, han bara, men då handlar jag det som jag redan har i vagnen och går ut med det. Jag bara, gör du det?
Och sen så liksom, när vi skulle sammanfatta allting innan vi skulle åka hem, då hade jag liksom glömt att Fredrik hade redan handlat för 1,5 miljard typ till Moa. Så vi liksom dubbelköpte lite. Så den ungen, kika, ja. Jag har sagt det till resten av familjen att det är ingen som behöver köpa någonting mer. Alls. Jag har köpt, jag har lagt dem så här att de inte skulle flyga runt så mycket. Jag har köpt ett full face av smink från Ullared som jag tänker att vi ska försöka testa tillsammans på kanalen i en egen video. Jag kan dra igenom dem. Jag kan dra igenom dem lite grann. Jag köpte 2 stycken hårklämmor också. De här kostade kanske 15 spänn styck. Men sen köpte jag, ni vet, det här vanliga standarden. Massa hårnålar. Oh, hårnålar, lite tofsar och sånt. Jag fattar liksom inte hur de försvinner allihopa. Jag köpte den här som heter Spirit Guide från Teknik. Det är en liten ögonskuggspalett. Jag köpte en strobing grej från Eveline Cosmetics. Ett brow kit med brow soap från Teknik. Lite nya concealer också, stretch concealer. Undrar om det är en bra dupe eller inte, från Teknik också. Jag köpte en glow setter setting spray. Jag köpte ett setting powder också som heter Rise Powder. Lite gloss, lite, åh, oh, kolla! De här skulle jag haft idag ju. Små julkuleörhängen. Och lite läppstift och lite, ja. Jag har köpt lite blandat med smink i alla fall. De här ska jag lägga i samma så att jag lägger dem här ihop. Och vill ni ha en sminkvideo innan jul, så skriv här nere för att, så att jag vet att ni är sugna på en Gekos Ullared sminkvideo. För att då gör jag det snart. Det finns några gamla sådana på kanalen. Jag kan lägga dem på endscreensen här när videon är slut. Om ni vill se några tidigare. Mycket av det sortimentet finns ju liksom kvar om ni är sugna på vad som är bra och vad som är dåligt och så. Men vill ni ha en snart så, och jag ser att kommentarsfältet är fullt med sådana förfrågningar, så ska jag skynda på det. Annars kommer det någon gång i början av nya året. Den här köpte jag till Mågräs. Moa. Gud, alltså, alltså den ungen skulle kunna få mig att köpa allt till henne. Hon skulle kunna få hela min passionsfond liksom. Han bara, varsågod. Det är en makeup collection. Ögonskuggor, setting spray, eyeliner, lip oil, mascara, lip gloss och lip liner. Såg så jävla nice ut. Den köpte jag. Sen standard som jag köper varje gång. Mitt favorit tvättmedel. Jag vet att inte alltid det är det smidigaste med tvättkapslar, inte heller det billigaste, men jag har en eksemig hudtyp. Jag har väldigt mycket eksem, speciellt så här års. Och det här är en av de sakerna som alltid har funkat. Och jag älskar att jag inte behöver tänka på dosering. Jag överdoserar ingenting och sånt. Lätt att använda. Ja, men det är så. Så att jag använder de här och vi använder bara de här. Och det är som sagt kolorsensitiv. De är med i varje haul vi någonsin har gjort typ från Gekos. För vi använder bara dem. Sen har jag köpt lite klassiker, ni vet. Aluminiumfolie, bakplåtspapper, ja. Alltså vi går inte igenom jättemycket, men du vet, man går ändå igenom det. Diskmedelskapslar. Det här är yes, stor pack, alltså diskmaskinen går inte svinvarmt här en gång i veckan kanske, eller kanske 2 gånger i veckan om vi har gjort någonting lite mer storslaget. Så det är inte så att de här går igenom skitmycket, men de är ganska mycket billigare på Gekos än typ här hemma. Så jag brukar alltid köpa en. Jag vet inte hur mycket vi har. Tvättmedelgrejerna är mycket billigare än Gekos. Så det är värt. Köpte en ny scrub mommy och en scrub daddy. De här kostar bara 29 spänn på Gekos. Och vi brukar köpa dem för 59 tror jag det är. På Klasse. Alltså Clas Ohlson. Så jag köpte en utav varje. För er som inte vet det, så är ju den här virala disksvampen. Scrub daddy är ju då i en och samma svamp igenom. Med varmt vatten så blir den mjuk och med kallt vatten så är den hård. Man kan skrubba med den, lalala, svinbra. Och de har ju också de här hålen som man kan dra igenom till exempel slevar och allt möjligt. Och sen har vi då den andra sidan som är scrubber och sponge. Alltså på ena sidan är det där hårda materialet och på andra sidan är det typ en mer traditionell mjuk svamp liksom. Och jag köper alltid, det går, alltså vi har några sådana här igång. Jag har en som jag använder för att tvätta ytor i köket, en för toaletten och en för andra ytor i hemmet som typ mitt sminkrum och sånt där. För att jag vill inte blanda de basiluskerna liksom. Så jag köpte en av varje. Alltså jag visste inte om vi hade så många hemma. Det är inte så att de där håller sjukt länge ändå. Så det är inte så att man behöver skitmånga. Så jag köpte bara en av varje.
Sen köpte jag, ni vet att jag är sjukt petig, eller ni som vet, ni vet. Men jag är sjukt petig med deodoranter. Och jag har använt Rexonas rosa. Den är bäst. Men jag köpte två sådana också, men de har jag redan plockat ur för att de har redan ställt i mitt sminkrum. Men jag köpte tre stycken andra som jag tänkte att jag skulle testa här. Det är, jag gillar ju då krämdeos i regel, som Rexona är. För att mina eksem ballar inte ut av det på samma sätt, har jag insett, vilket jag gillar. Men jag testade i alla fall Doves, en annan från Rexona som är aloe vera. Och sen så var det, den här är ju ny, det är Niveas Dry Comfort som jag också faktiskt gillar. Alltså den flytande varianten, men i då krämform. Så jag tänkte att jag skulle testa de här tre olika. Det är alltid bra att veta att man gillar några till. Men som sagt, min favorit är och kommer nog kanske alltid vara Rexonas, den med rosa. Vad det nu heter. Ni vet. Ja, här var påfyllningar till den där klädvårdsrullen som jag pratade om innan. För att jag är hårig. Och sen, ta gummi. Men var typ, de här var kort datum på, som kostade typ 2 spänn. Köpte en sån låda. Jag tog. Den här hade vi med oss. Den köpte vi där. Nu ska vi se här. Just det, jag köpte lite inslagningspapper. Jag har redan använt några och plockat bort några. Men den här tyckte jag var värd att nämna. För att se ni vad lång den är. Det är en sån här extra bred till julklappar. Till de här stora leksakerna. Så, ja, det köpte jag. Typ 10 spänn. Sjukt bra. Mamma var ju på Ekos några dagar innan oss. De åkte med min låtsaspappas jobb. Och de hade köpt lite mer om vi behövde. Alltså de hade mer hemma. Men jag köpte en som antagligen inte kommer räcka, eftersom ni ser vad jag har köpt till de här små liven. Ja, här kommer mer julkläder. Här har vi då Olle som ska få den här, vad heter det, slottet. Dealen jag gjorde med hans föräldrar var, om jag skulle få köpa slottet, var att jag inte köpte någonting annat. Men Fredrik hade redan köpt de här. Nej, men det här är ju mer för min systers och min svågers öron, att de ska slippa höra iPad-andet. Och det fanns tyvärr inga Frozen och ingenting, så vi tog Batman. Det är la coolt, det gillar väl alla barn, tänker jag. Så Batman-hörlurar fick han. Och då var ju också den där Lightning, ni vet, som man kopplade till. Den här är både wireless och sladd. Så det, de får ju göra vad de vill, men de fick en sån i alla fall. Fredrik har ju handlat lite som jag inte riktigt vet. Här har han köpt Gel Active Sport. Det är alltså såna här sulor. Fattar han hur jävla bred den här sulan är? Han kommer behöva ha större skor. Jag tror inte han vet det. Men här kommer inte veta det. Sen då, Moa, min systerdotter. Vi har inte pratat... Ah, jo, jag vet att jag skämpar bort henne. Men hon ska få det där sminket till det. Men hon älskar också Pokémon. Och framförallt Pokémon Go. Alltså hon är crazy. Så, extra stora handboken med alla Pokémon. Hon kan encyklopedia, hon är precis som mig. När man är besatt av något så är man besatt av något på heltid. Det kommer mer, vad heter det, Pokémon-grejer. Här har Fredrik köpt reflexspray. Vi pratade om det här innan vi åkte till Gekos, eller i bilen på väg till Gekos. Och det tog Fredrik som att, då ska vi köpa mer. Trots att vi redan har hemma, men bra för Fredrik. En av de här skulle han ha till julklappsleken, tyckte jag att han sa. Men det är i alla fall en sån här, det är reflexspray så du kan spraya på. Den här är för typ cykeln, barnvagn, lalala. Så du kan spraya på och så blir det reflex. Och den här är för kläder, skor, väskor och sånt. Och det syns ingenting när, eller jag har inte testat det här märket, men det är märket som jag har hemma, syns ingenting på jackorna och sånt. När det inte behövs reflex, om man säger, förstör inte dem på något sätt. Och du tvättar också bort om du tvättar det. Inte om det regnar ingenting eller snöar jättemycket och sånt, då har det gått jättebra. Men om man tvättar bort det så går det bra. Men ja, så sådana köpte han. Och han skulle väl ha dem, jag vet inte om båda var tänkt till julklappsleken eller en av dem eller så. Här har han också köpt en Pepsi. Pepsi. Och sen då, för er som inte vet det, så har ju vi en liten hund. Han ligger inne just nu. Har de blivit bärnade in till sängen och ligger in och gosar han och husse. Men vi har en liten hund. Och om ni också har varit med ännu längre på kanalen, så vet ni att min lilla Bobba har ett litet djurproblem. Medfödda sådana, som inte har varit så roligt, han har opererat några gånger och så. Men nu har det gått nästan 2 år sedan han opererade sist. Och han har fått perfekta värden. Så nu har
äntligen veterinären sagt att nu kan ni få börja ge lite godis igen. Han har i stort sett inte fått något godis överhuvudtaget. Den enda gången han får någonting annat än sin hundmat är när han får sina mediciner varje dag. Och det är bara något jättelitet för att han ska få i sig medicinen liksom. Och nu sa de att det var bra. Så den här köpte vi bara för att det är någon sån här mjuka hundben, ni vet. För att vi ska kunna börja träna lite mer på en del saker som kanske behöver tränas på. Så några sådana hundar brukar vi bryta isär några bitar. Så that's what we bought. Nu ska vi se här. Vi har två påsar kvar. Fy fan vad med grejer. Ska vi ta den här som prasslar eller? Jag sätter den här så kanske den inte prasslar så mycket. Ja, ah, här var då Pokémon-grejerna. Säg nu inte att hon är bortskämd, jag vet det. Jag får väl sälja mina pensionsfonder eller något så att vi ska finansiera det här. Men det här är i alla fall en full deck of cards med Pokémon Go. Den här kostade, tror jag, Fredrik sa 1,5 miljard typ. Nej men alltså typ 700 spänn, 800 spänn, jag vet inte. Det var Fredrik som valde det här och du vet, om ni tycker att jag skämmer bort mina syskonbarn så ska ni se vad Fredrik gör med mina syskonbarn. Alltså han skulle dö för de där ungarna. Förståeligt alltså att de är sjukt söta. Men sen är de ju också släkt med mig. Det här är i alla fall en bild och battlebox. Containing 4 booster packs och en 40 card deck. Så det är liksom sjukt. Det här är liksom stora Pokémon-spelet. Så det ska Moa få. Och Fredrik bara, nej men alltså det räcker ju inte. Så han har köpt lite till. Först köpte han här någonting. Nu kan inte jag så mycket om det här längre. Men det här är trading card game. Så det är några sådana här kit då med Pokémon-kort. Alltså jag kan inte fatta att det här med Pokémon-kort har blivit coolt igen. Det var ju så coolt när jag var barn. Eller jo, jag fattar typ. Men jag är inte så jätteinsatt nu. Men här är i alla fall med gaming card. Och Fredrik tyckte inte att det räckte heller. Utan här är ytterligare fler Pokémon-kort. Så alltså han köpte Pokémon-kort för typ 1500 spänn. Tur att det var han som betalade det. Nej men så Moa, jävla vad ska spela Pokémon hörni. Hur mycket Pokémon tror du vi kommer behöva spela? Jag måste typ lära mig reglerna innan jul. Så att när hon har fått dem här så vi kan öppna dem och sen spela. Cause that sounds fun. Så ja. Det här är en lång historia, men min syster är pandaberoende, hon älskar pandor, hon är hennes bästa vän. Och här var ett par pandaleggings till scrollandockan som Ella ska få, så vi var tvungna att köpa dem, så de var till dockan. Sen har vi köpt här, vad har du köpt? Flytande isskrapa, något säger mig att Fredrik är trött på att skrapa bilen. Eller vad tror ni? Jag tror det, jag sätter tillbaka sen. Och det sista i hundväg var de här godisarna. Om ni har sett det någon gång, brukar lägga ut det på min story, på min Instagram story, så har vi en turkos leksak så att det har, liksom ser ut som en sexleksak typ, med hål i, som man kan trycka i mat, så ligger han och slickar där liksom. Det är det bästa han vet, han blir så lugn av det och distraherad och det är perfekt. Och man kan också göra vatten och sånt i den typ på sommaren och så, så han får i sig lite vätska och så. Och de här godisarna är perfekta att trycka i de hålen. So that's nice. Han får inte, alltså man behöver inte så mycket för att han ska ligga där för att timmar och slicka. Så ska vi se då. Sen är det sista påsen då. Herregud, vad med grejer. Hur länge har vi spelat in liksom? 160 år typ. Här är då Moas. Alltså, ska Moa få allt det här i julklapp? Det var det sjukaste. Ja, du vet. Jag ber om ursäkt att vi skämmer bort våra barn, men alltså de är ju så söta så jag kan inte låta bli. Hon i alla fall, min systerdotter har likt mig ett ganska litet jag och hennes mamma, min äldsta syster Malin alltså, vi är identiska på väldigt väldigt mycket. Och Moa har tagit de bästa och ibland kanske lite inte så bra delar utav oss när det kommer till typ koncentrationsförmåga och så. Och hon har önskat sig både till skolan av många anledningar, whatever, och när hon sitter hemma och gör läxor och sånt, om noise cancelling headphones. Och det har vi givetvis fixat. Fredrik har valt dem så att jag hoppas att de är bra, men det är i alla fall JBL. Och hon ville inte ha några, du vet, så här typ rosa plus plus plus, hon ville ha ett par vuxna, eller vad man ska säga. Så att jag hoppas verkligen att de här är bra. Bra batteritid tyckte Fredrik var viktigt, de här har tydligen 40 timmars batteritid. Så att hon inte behöver ladda dem hela tiden. Här har Fredrik köpt, ja. Undrar om det här är kanske till
Jag vet inte om han ska ha det här hemma eller om det är till julklappsleken. Den har inte jag sett innan, men det är i alla fall en sån där LED-panel ni vet, som man kan byta ljus på. Som man kan ha, du vet, typ bakom TVn och massa, I don't know. De här har vi köpt till våra vän Daniel. Och Sofia, om du tittar på den här högt när Daniel är i rummet, så trycker du av nu när jag säger högt vad det här är. För att vi ska imorgon när jag spelar in den här, ska vi åka fira Daniel för han har fyllt år. Och Daniel ska få de här av oss. Det här är ett våffeljärn och ett mackjärn. Man kan också ha andra saker i den här. Som man kan ha över grillen eller om man har ett stormkök. Ni vet så här gasolgrill och lalala. När man är ute i naturen. Och det tyckte vi var en rolig present. Så såna har vi då köpt. Så de är helt alltså i... Vad det här nu är för material. Hårt. Som klarar eldbra. Järn? Nej. Nah. I don't know. But he's getting them. Ah, här är juicen som jag letat efter i 3 dagar. Det här är inte en kylskåpsvara om den inte är öppen va? Åh nej. Skaka innan. Nej, förvara sig kylskåp före och efter öppning. No. Jag får se. Sen. Ett miband. Det här är något Fredrik har köpt igen. Det här är en fitnessklocka. Men Fredrik och jag har ju varsin Apple Watch. Varför har han köpt den här? Det kanske är någon, han kanske ska ge bort den i julklapp till någon som inte jag. Som inte vi har checkat av. Fredrik har ju också ett liv. Ja, han har köpt en fitnessklocka. Jag vet ingenting. Sen är det ett... Ja, just det. Jag frågade Fredrik, har du köpt någonting roligt till dig själv då förutom de här sakerna vi har köpt i vårt hem? Förutom katan och så. Han var en t-shirt. Det här var den t-shirt Fredrik valde. That was it. Och jag bara testat den. Han bara nej. Jag bara okej. Okay. Så Fredrik köpte sig en tröja. Alltså jag har inte heller köpt jättemycket grejer till mig själv tycker jag. Alltså det var lite kläder och så. Men absolut inte mycket. Och det var inte tanken den här. Utan som sagt det är ju det här jag visar upp alla julklappar. Och det som jag inte kan visa den här videon då. Och det var allting från BK så ni. Snacka om video. Eller... har ni några frågor om priset och så? Jag lägger fram mina kvitton pronto framför datorn. Jag lovar att svara. Ni kan också skriva till mig på Instagram stories om ni vill ha ett snabbt svar på någonting. Så ska jag absolut hjälpa er. Om det är något speciellt som ni är sugna på och så. Som sagt, vi har köpt lite mer julklappar men de kan inte jag visa här i bild. Fan, det var jättekul. Det var skitkul på GK. Så jag kan säga det också, vi var där i torsdags. När jag spelade in den här så var det alltså i torsdags. Det blir då alltså den... Bara kolla vad det blir datumsmässigt. 8 december i torsdags var vi där. Och det var jättelitt folk. Om ni ska åka till Gekos någonting nu innan jul. Åk en vardag om ni kan. Förvänta er mer och mer folk ju närmare jul ni kommer. Men åker ni en vardag så skulle jag säga att ni är relativt shielded. Ska ni åka på en helg. Har ni inte svin mycket att handla. Åk ganska sent. Förstår ni när folk har åkt hem. Eller precis när de är upp där. Det är de 2 alternativen jag har om ni inte vill bli påkörda av pensionärer eller galna sexbarnsmorsor. Jag bara skojar, de är inte galna, jag bara skojar. Ni fattar, så det är mitt bästa tips. Tack för att ni kikade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Året runt så gör jag skönhetscontent, jag har öppnat massor av adventskalendrar i år. Det har varit otroligt roligt och jag hoppas att ni är taggade på det kommande året som kommer. Vill ni se den där sminkvideon från GKs, hojta i kommentarsfältet så fixar jag det ASAP. Vi hörs, hejdå!